Hej på er och välkomna ska ni vara till en ny vlogg. Just nu sitter jag i bilen med min pojkvän och vi ska till Fridrottens hus och kolla på en fridrottstävling. Ni kanske inte vet det, men jag har faktiskt varit fridrottare och min pojkvän har också varit fridrottare innan. Så det är liksom lite nostalgitripp för oss att komma till sådana här tävlingar. Det ska bli jättekul. Ska du ha lite musik? Ja. Världen är din. Dolly. Se me dice en todo lo concerniente. Dolly. Sjunger man en ballad för dig så säger du att du är hungrig. Vi hade det verkligen jättemysigt på Fridrottens hus och det var verkligen en super nostalgitripp. Och jag träffade en massa gamla vänner och grejer. Men nu i alla fall är det dags för mig att göra mig i ordning. Förlåt om det ekar inne, för jag tror inte ni har varit där någon gång. Det här är ett rum som vi har haft typ som ett förvaringsrum innan, men vi har rensat nu men inte möblerat. Så massagebänken står här och så är det typ liksom en steamer där, en sån som strykkläder och whatever. Jag ska i alla fall göra mig i ordning nu för jag ska gå på Melodifestivalen med massa andra YouTubers från Splay. Och det ska bli så jävla kul för jag har inte träffat jag har träffat Sara Songbird, alltså Sara har jag träffat innan men inte någon annan. Så det skulle bli jätteroligt verkligen. Så nu är det bara dags för mig att sminka mig lite då. Vad ska vi göra idag? Jag gör samma sak varje gång så jag vet exakt vad jag ska göra. Det är så bra att vara i det här rummet för det har liksom ett dagsljus här. Vanligtvis så sminkar jag mig i sån här gul lampa ni vet. Och det kan bli så här lite när man kommer ut i dagsljuset. Så bara, oj vad fan har jag gjort? Har man liksom den här randen här? Bara, fan jag måste hem igen, jag kan inte gå så här ute. Det problemet har vi inte idag, för idag har vi ett fönster med dagsljus. Så, vad ska vi göra? Jag har redan tagit primer, så nu tar vi och sätter igång timelapsen. Så där, nu är jag färdigfixad. Jag hade tänkt att jag har en bandana idag. Men jag har med mig keps och så ifall jag skulle vilja byta. Det är alltid så. Jag vet inte om jag vill visa mitt hår typ. Det är så här jättekonstigt. Men vet ni vad jag tänkte göra nu? Jag hade tänkt att jag skulle ha min första live på Lively. Så det ska jag göra nu. Hur gör man ens? Hur gör man? Live broadcast. Yes please. Add caption innan Melodifestivalen. Nej, vad ska den heta? Min första live kan den heta. Så. Och det är vlogg. Nu kör vi. You are now live. Var ska jag ställa er? Det är inte någon här än. Det är ingen inne. Kolla. Det är noll personer inne. Man bara, kul. Vad kul att det kom in några här. Jag ska gå på Melodifestivalen idag. Jag är skittaggad. Oj, alla skriver hej. Säg hej till bloggen. Så där då, nu är liven över och jag tar mig in mot stan. Vi ska träffas på Avenyn typ. Så det blir kul. Jag ska äta lite mat och grejer. Ni vet det jag alltid gör. Jag lovade det första vi gjorde när vi kom till den där, när vi kom till Fridrottens hus. Det var att vi köpte mat.
Nu har vi kommit till Hard Rock. Det är bönor på dem, de är skitnyttiga. Säkert. För fan vad gott. Ja. Goals. Goals. Det var vegobörjaren. Vad är det där? Alltså det där. Det är potatismos, vad är det där? Vem är du ens? Vi är äntligen här på plats. Vi är nervösa att göra det här på Melodifestivalen. Mello. Och så kommer du ihåg det här. Två biljetter, är helt tysta. Sen kör vi järnet. God kväll. Inför årets Melodifestival har SVT efter en grundlig analys konstaterat att det är dags att genomföra en del förrättningar. När de säger mitt namn. Och vips så var jag hemma igen. Jag har verkligen haft ett jättetrevligt. Maten var jättegod, alla var supertrevliga. Och Mello var hur roligt som helst. Jag filmade inte jättemycket därifrån, men det var jätteroligt. Och jag träffade jättemånga av er. De var så här sjukt kul. Och nu är jag som sagt hemma. De andra tror jag ska gå ut, eller de ska gå ut. Men jag dricker inte alkohol, så jag åkte hem. Och nu ska vi kolla på Gåsmamman. Alltså, det är fan bra. Alltså, jag har sett två avsnitt och det är jättebra. Det är så lite scary typ. Jag gillar blod, svett och tårar liksom. Och by the way, vi har sett på hela Skam. Vi såg på hela Skam på typ 4 dagar. Alltså alla 3 säsonger som finns. Och det var så jävla bra. Alltså det var så bra. Jag älskar Skam. Men älskling, ska vi kolla? Ja. Oh, jag ska ta av den här. Den är skitont. Jag ska ta på. Det händer nog något med en gång. Titta nu. Jag tittar.